Hej. Jag vill presentera Korpvinga. Ett live av föreningen Granland som arrangeras i Davidskampanjen. Ett medeltida diskbänksfantasy-epos om religion, förtryck, krig, kris, våld och svält. Allt är roligt. Ett live om Korpvinga, färjeläge, flyktingförläggning och fort. Ett live i två akter. Den första om livet i fortet och flykten. Den andra om en belägring. Vi lovar ett genomtänkt, homogen, jämställd, spelbar fiktion, en badsjö och ett unikt tillfälle att leva i, slåss och dö i ett fort, ett jävligt härligt fort, trångt men högt, svårintaget och mastigt. Vi lovar ett belägringstorn och framförallt behovet av att använda belägringstorn. Vi ses den 23 juli vid Ösaren, en timme norr om Örebro. Anmälan öppnar på måndag. Jag heter Linnea, det här är Tor och Johan och vi är här hela helgen. Ad extremum, till slutet. Tack.